svensk inrikespolitik nu. Är det okej att använda uttrycket blåbrunt för att beskriva oppositionens samarbete? Ja, under Agendas partiledardebatt igår så ilsknade ju SD-ledaren Jimmy Åkesson till ordentligt på Miljöpartiets Per Bolund efter att Bolund pratat om just den blåbruna sidan. Ja, bråket har debatterats flitigt även idag, men påverkar egentligen väljarna och i så fall hur? Jobbar med högerpopulistiska partier. Vem är brun? Jag skulle säga att ditt parti är ett högerpopulistiskt parti. Kallar du mig för nazist? Högerpopulist, sa jag. Du kallar mig för nazist. Bråket mellan Miljöpartiets språkrör Per Bolund och Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson dominerade nyhetsdagen. Något som kan gynna båda partierna på kort sikt. Men det är svårbedömt. Det kan också slå tillbaka. Det kan ju vara så att många väljare uppfattar det här som överdrivet polemiskt och rent av osakligt. Jag skulle nog inte bli särskilt förvånad om det här leder till ett större misstroende hos många väljare. Per Bolund hänvisade under debatten till språkrådet och att begreppet är vedertaget. Men Ola Karlsson, språkvårdare vid språkrådet, menar att båda politikernas tolkning är möjlig och att ordet sannolikt inte hade kommit med på nyårslistan idag på grund av sin politiska laddning. Per Bolund fortsatte dock under dagen att använda begreppet i intervjuer med media. Bedömningen man gör att det fungerar, annars skulle man inte använda det. Det mobiliserar de egna och det gör en del inom det borgerliga blocket lite osäkra och lite obekväma. Man har oerhört begränsad tid och det är väldigt mycket som ska pratas om inom 2 timmar. Så att, ofta är det ju en detalj eller en enskildhet i en 2 timmars debatt som man pratar om dagen efter. Den här gången blev det den här termen. Ja, för en timme sen så inleddes den direktsända partiledardebatten här i SVT ikväll och tongångarna har stundtals varit hårda. Jag svarar på det. Per Bolund, vem är brun här? Vem menar du är brun? Du pratar om de blåbruna. Vem är brun? Vem är brun? De blåbruna är... Vem är brun? Jag kan svara på den frågan om du... Ja, gör det då. Ja. Blåbrun är ju ett etablerat begrepp för just konservativa partier som jobbar brun, med högerpopulistiska partier. Vem är brun? Jag skulle säga att ditt parti är ett högerpopulistiskt parti. Kallar du mig för nazist? Högerpopulist, sa jag. Du kallar mig för nazist. Jimmy Åkesson, jag förstår, du är upprörd. Nej, jag blir riktigt upprörd. Vi tar det en i taget. Man kan inte komma undan med det här längre nu. Det vi tar det, det, vi tar det en i taget. När slutade arbetarrörelsen bekymra sig över arbetslösheten? Det här är helt ofattbart. 675 000 utrikesfödda som inte försörjer sig själva. 200 000 långtidsarbetslösa, alltså mer än ett år. Ytterligare 100 000 på väg att närma sig den gränsen som ordning om. Och du pratar om lite utbildning. Det är klart att utbildning behövs. Det här är ett integrationsproblem. Om inte Sverige ser till att de som har kommit till Sverige alltid tjäna mer pengar på att gå till jobbet än att inte gå till jobbet. Om inte de som har kommit till Sverige lär sig svenska språket, som har en chans att ens gå på en anställningsintervju, då kommer vi aldrig lösa detta. Jag tror att ni underskattar vad som händer i ett land där fler och fler ska leva på färre och färre som arbetar. Det här sliter isär Sverige. Det är riktigt dåligt för svensk utveckling. Men nu är vi där. Lite utbildning. Jag pratar inte om lite utbildning. Jag pratar om mycket utbildning. Vi har 460 000 platser nu i kunskapslyftet. Vi har ökat på det med 160 000 utbildningsplatser. Du kommer inte runt, Kristersson, det faktum att en arbetsgivare som ska anställa någon frågar inte om den har fått ett jobbskatteavdrag. Frågar inte om den har fått sänkt a-kassa. Den frågar vad har du för kompetens? Vad har du för utbildning? Och då är det det som är nyckeln. Och det är rätt. Det gäller också för de som kommer från andra länder. Mats Knutsson, du följer den här debatten såklart. Reaktioner så här långt? Ja, men det hettar ju till som allra mest just när det gäller anklagelsen då från Per Bolund. När han talar om det blåbruna alternativet. Det är ju ett begrepp som vi har hört miljöpartister använda tidigare mot högeroppositionen i riksdagen. Och där då Jimmy Åkesson ställde frågan om Per Bolund menar att han var nazist. Och den frågan ville ju inte, det ville ju inte Per Bolund svara på, utan han menade ju att det var Sverigedemokraternas förflutna och att partiet är högerpopulistiskt. Att det i sig gör då att han har rätt att kalla oppositionen för blåbrun. Mm. Och i övrigt, om man tittar på oppositionen i stort till exempel, Liberalerna går det dåligt för opinionen. Nyamko Sabuni och hennes parti, de har bytt lag kan man säga.
Fick man några indikationer på vart det där är på väg? Ja, inför debatten så lanserade ju oppositionen ett gemensamt program på 20 punkter mot gängbrottsligheten. Inför fördebatten så gjorde man något liknande gällande migrationspolitiken. Men i debatten så ser vi också att det här alternativet, regeringsalternativet, också har inre spänningar. Nyamko Sabuni tog ju till exempel upp biståndet som ju Sverigedemokraterna och Moderaterna vill skära i kraftigt. Det vill inte Liberalerna. Man talade också om A-kassan som ju Sverigedemokraterna vill ligga på en betydligt högre nivå än till exempel Moderaterna som vill skära i den. Sen så handlade ju den första timmen väldigt mycket om jobben. Det blev ju en debatt som handlade både om då utbildning kontra skattesänkningar. Där såg man att regeringsalternativen ändå i allt väsentligt följer den diskussionen. Jobben blev också mycket en integrationsfråga där man lyfte in integrationen. På samma sätt som klimatdebatten också blev mycket en energidebatt. Mm. Och vi får se vad nästa timme ger du fortsätter följa den såklart. Mats Knutsson, tack så mycket. Igår kväll då drabbade de samman här i TV-huset, alltså partiledarna. Alla riksdagspartiernas ledare möttes i debatt i Agenda, traditionsenligt efter att partierna presenterat sina budgetförslag. Ämnena på agendan var jobben, klimatet, skolan och kriminaliteten. Mm, och det hettade till rejält när Jimmy Åkesson ifrågasatte Per Bolunds ordval. Per Bolund? Vem är brun här? Vem menar du är brun? Du pratar om de blåbruna. Vem är brun? Vem är brun? De blåbruna är ett vem etablerat... är brun? Jag kan svara på den frågan om du... Ja, gör det då. Ja. Blåbrun är ju ett etablerat begrepp för just konservativa partier vem som är jobbar brun, med högerpopulistiska partier. Vem är brun? Jag skulle säga att ditt parti är ett högerpopulistiskt parti. Och kallar du mig för nazist? Högerpopulist, sa du jag. Du kallar mig för nazist. Jimmy Åkesson, vi tar, jag förstår, du är uppe. Nej, jag blir riktigt upprörd. Vi tar det en i taget. Man kan inte komma undan med det här längre nu. Det vi tar det, det vi tar det en i taget. Mm, det här slutar sen med att Per Bolund säger att han inte har kallat Jimmy Åkesson för nazist. Mm, och två stycken som jag förmodar satt klistrade vid tvn igår är våra två nästa gäster. Alice Teodorescu Måwe, borgerlig debattör och fristående kolumnist på Expressen. Här finns också Anders Lindberg som är politisk chefredaktör på oberoende socialdemokratiska Aftonbladet. God morgon. God morgon. God morgon. Hörrni, ett år kvar till valet, mindre än ett år kvar. Märktes det av i debatten? Ja, det tycker jag. Det här är ju första gången som vi har två tydliga block igen. Och Jimmy Åkesson för första gången tydligt ingår i ett regeringsunderlag, och det är en väldigt bra varudeklaration för tittarna och väljarna. Och vi ser också att Annie Lööfs mitten inte finns, utan hon är en del av det vänsterblock som också har formerats nu. Mm, vad säger du, Anders? Nej, men jag delar den analysen. Jag tror att vi har två tydliga block här, och det är också väldigt intressant att Ulf Kristersson väljer liksom Mona Sahlins strategi från valet 2010 att liksom inkorporera det partiet som liksom den andra sidan har som sitt absoluta hatobjekt då, i hans fall Sverigedemokraterna, i Mona Sahlins fall Vänsterpartiet, inkorporera det i liksom sitt regeringsalternativ. Och det gör ju nu möjligt då för Per Bolund att använda samma strategi som Fredrik Reinfeldt använde mot Mona Sahlin och peka liksom. För vad han säger, det är ju liksom, ja, men vilken statsrådspost får Jimmy Åkesson då? Och det var ju precis den strategin som man använde 2010 och som fällde Mona Sahlins alternativ. Skillnaden här är ju att de inte kommer vara en del av regeringen, utan de är en del av regeringsunderlaget. Och det är två skilda saker. Fast där tror jag nog faktiskt att vi ser en glidning. Och vi såg Jimmy Åkesson i veckan var väldigt tydlig med att han ville ingå i en regering. Jag tror att vi ser en glidning här där man mer och mer tar in, precis som du sa Alice, alltså tar in SD som en del av ett självklart regeringsalternativ, en slags allians med SD. Och det där öppnar ju för en typ av kritik som vi såg igår och som Jimmy Åkesson försöker stämma i bäcken här. Men jag tror ju att mycket av valrörelsen kommer att hamna i det. Mm. På samma sätt som 2010 så ställde alla frågan, vilken statsrådspost ska Lars Ohly få? Vilket inflytande ska Vänsterpartiet få? Nu kommer samma fråga att ställas, vilket inflytande får SD? Och det kommer de inte att komma undan med högt tonläge. Mm. Jag tror att det är precis tvärtom. Jag tror att de frågorna nu kommer ställas till Socialdemokraterna. Därför det är de som inte får ihop sitt regeringsunderlag om inte de har med sig både Vänsterpartiet och Centerpartiet. Och där finns det ju stora olikheter. Jag tror inte alls att Jimmy Åkesson vill sitta i någon regering. Däremot så vill han ju säga det. Därför att det skapar den här dynamiken. Men de har allt att förlora på att sitta i en regering. Och jag har mycket svårt att säga att Kristersson skulle släppa in dem i en regering.
Hörrni, det här klippet vi hörde här, meningsskiljaktigheten här mellan Per Bolund och Jimmy Åkesson. Vad säger ni om den diskussionen som ju liksom var lite utanför de ämnen som skulle debatteras? Ja, alltså jag säger att det här är typiskt vad som kommer att hända nu. Därför att det är klart att det här ordet blåbrun, det har funnits i nyordslistan från 2014. Det förekommer i boktitlar, det förekommer i tidningsartiklar. Märta Stenevi var ute med samma språkbruk för ett tag sedan. Så att det här är en etablerad del av politiken. Det vill ju Jimmy Åkesson ha bort. Och det finns ett visst underhållningsvärde i att han låtsas vara så upprörd och inte förstå och sådär. Så jag tror vi kommer att se fler reaktioner på det här sättet. Just därför att det här ligger någonting. För Alice har ju rätt i att sossarna inte får ihop sitt regeringsalternativ. Men varken Vänsterpartiet eller Centerpartiet är riktigt så kontroversiella som SD gör. SD är ett sänke. Och man kan säga att SD är ett sänke på Kristersson. Men Kristersson är också ett sänke på SD. Därför att mycket av SDs väljare vill ju inte ha Moderaternas ekonomiska politik. Och det gör att tillsammans så finns det ju en chans att de här liksom drar ner varandra. Va? Och det är det som jag tror, i alla fall som jag uppfattar att Bolund liksom försöker tydliggöra. Vi ska strax gå vidare. Vad tänker Alice? Nej, det tror jag absolut inte han gör. Och framförallt så tycker jag att det är väldigt bra att man börjar markera mot det här språkbruket. För att det enda som händer här är att man devalverar värdet av nazism. Och det ska man behålla för de som är nazister. Och det är ingen tvekan om att Sverigedemokraterna är sprungna ur den rörelsen. Men om man anklagar någon för att vara brun så måste man också kunna stå och säga det till dess ansikte. Och det kunde inte Bolund. Så jag hoppas att det här var sista gången som det här yttras i svensk debatt. För att det är helt oseriöst. Det är en del av en maktstrategi. Men det betyder uppenbarligen ingenting. Och därför ska man sluta med att säga det. Vi lämnar det replikskiftet för nu och ska titta in en annan bit av debatten som också hettade till. När vi ska se till att människor kommer att arbeta så har vi politiker en rejäl möjlighet. Det är att satsa på välfärden. Det är därför vi har ungefär 100 000 fler nu anställda i välfärden. Det kan vi göra mer av. Men sen är det den privata sidan och då är det samarbetet mellan samhället, staten och företagen som skapar efterfrågan på arbetskraft. Men de måste fortfarande ha rätt utbildning. När slutade arbetarrörelsen bekymras över arbetslösheten? Det här är helt ofattbart. 675 000 utrikesfödda som inte försörjer sig själva. 200 000 långtidsarbetslösa, alltså mer än ett år. Ytterligare 100 000 på väg att närma sig den gränsen som ordning om. Och du pratar om lite utbildning. Här diskuteras alltså ämnet jobben mellan statsminister Stefan Löfven och moderatledaren Ulf Kristersson. Det här var ju sista debatten för statsminister Stefan Löfven. Hur tycker du att han klarade sig? Ungefär som vanligt skulle jag säga. Han har väl aldrig vunnit en partiledardebatt egentligen sedan han tillträdde. Och det verkar inte spela någon roll heller. Så att jag skulle säga att han klarade ungefär som vanligt. Sen tycker jag det var intressant att man valde jobben som liksom ledmotiv för just Kristersson Löfven. Därför att det borde vara den viktigaste frågan i svensk politik. Vi har nästan 500 000 arbetslösa. Det är massarbetslöshet enligt alla normala språkbruk. Men man använder inte de orden längre för man diskuterar andra frågor. Och här hoppas ju jag att jobben kan komma tillbaka på dagordningen. Och då ser vi väldigt tydligt här att Kristersson, när han fick frågan hur skapar han jobben, då hade han egentligen samma svar som Reinfeldt hade. Eller som, alltså, Moderaterna har inte förnyat sin politik på rätt lång tid. Socialdemokraterna har i viss mån förnyat sin politik, men det är ändå kända ståndpunkter som kommer här. Det är utbildning, sa Löfven. Så att här har vi, tycker jag, det som borde bli valrörelsens centrala fråga. Håller du med om den analysen, Alice? Ja, att ståndpunkterna är kända och att man kanske kommer behöva mer radikala grepp. Det tror jag att man kommer behöva, därför att det här är en enormt viktig fråga. Och precis som Kristersson också sa, den svenska välfärdsmodellen bygger ju på att fler arbetar och att färre tar bidrag. Och nu börjar det liksom i vissa grupper se precis tvärtom och det går inte. Då kommer välfärden att krackelera. Så att det här är en otroligt viktig fråga. Och jag tror att vi kommer få se mer av den. Men det vi också såg i gårdagens debatt är ju att fler och fler frågor är kopplade till integrationen. Och det är ju också arbetsmarknadsfrågan. Så från att liksom, migrationen var det som skulle rädda välfärden, så är nu frågan snarare hur välfärden ska överleva givet att vi har så många utrikesfödda som står utanför arbetsmarknaden. Och det är ett systemskifte i debatten skulle jag säga. Ett annat debattämne var kriminaliteten och där duellerade Centerns Annie Lööf mot Kristdemokraternas Ebba Busch.
Ni säger nej till utvidgad häktningsrätt för till exempel då gängbrottslingar. Nej till straff för antisocialt beteende mot blåljuspersonal till exempel. Ebba. Och nej till stopp för utdömande av villkorlig dom vid upprepad brottslighet. Det här är inte att stå på brottsoffrens sida. Och jag undrar varför ni säger nej till att ge polisen det de behöver för att kunna stå upp för vår trygghet och vår frihet. Jag är helt övertygad om att vi skulle kunna mötas på väldigt många av de punkterna. För att vi är en konstruktiv röst. Vi är en konstruktiv förhandlare. Vi vill sitta med vid borden, göra upp och göra skillnad. Och väldigt många av de förslag som ni tillsammans med Sverigedemokraterna bland annat presenterade idag är ju sånt som var i gängsamtalen för 2 år sedan. Och som låg på bordet då och som också fanns med i det 34-punktsprogram. Och som sa nej till då? Nej. Och säger nej till nu? Och kan du säga ja nu? Det finns många förslag som nu ligger på bordet som vi gärna är med och genomför. Vad säger du om det här replikskiftet, Alice? Ja, nej men, alltså, problemet här är ju att Centerpartiet ingår i vänsterkoalitionen och där finns det otroligt stora splittringar mellan inte minst Centerpartiet och Miljöpartiet. De finns inte på högersidan och det här replikskiftet var väldigt illustrativt för just det, att mycket av det som diskuteras nu var uppe till debatt och det funkade inte i den här konstellationen med gängsamtalen och det är det här som polis och åklagarväsende efterfrågar. Så att ja, det här är en fråga som kommer dominera valet tror jag. Delar du den bilden av splittringen på den vänstra sidan? Och... Delvis ja, men delvis så är det också så att den här regeringen är den som faktiskt har vidtagit många av de här åtgärderna som man pratar om. Så att jag tror att det kommer i efterhand att visa sig vara ett strategiskt misstag att Moderaterna hoppade av gängsamtalen. Jag tror de hade kunnat få mer effekt om de hade varit kvar. Men det är historia nu. Anders Lindberg, Alice Teodorescu-Måwe, tack så mycket för att ni kom till morgonstudion och summerade debatten.